Det lilla samhället Kil ligger cirka 2 mil norr om Karlstad och har drygt 12 000 invånare. I kranskommunerna betraktas Kil som ett raggarställe. På dagarna ser Kil ut som vilken ort som helst, men på kvällarna. Jag heter Andreas Jodorp, 16 år. 16 och halvt. Är det din bil? Nej. Vem sa du? Det är Jerry, heter han. Med mig. Jag vet inte fan vad han heter mig. Brukar du åka den till? Ja, andra gången har jag en egen själv. Så. Hur gammal måste man vara för att köpa en smäll? Eller köra? 16. Måste köpa upp och greja. Hur många som har det? Ja, det är väl... Det är väl inte så många, vi har väl ett par stycken igen på det. Mm. Har... Måste du ha Woodenbarn? Ja, det är helt klart. Ja. Vad brukar ni göra på kvällarna? Brukar ni vara i Kil eller? Ja, jag åker runt på Sovat där. Får man med brudar av en sån här bil? Nej, det är inte om det. Det är roligare. Roligare. Träff mer folk. Mercedes, Benz, 190, diesel. Dricka bärs, ha roligt. Fira att det är röd dag imorgon. Vad brukar vi göra på kvällarna här i Kil? Ja, åka runt. Nej, inte varje kväll. På helgen, nej, jag vill åka runt här eller hitta på en nöjen typ. Ja, och ut och åka bil, det beror på vad du frågar för någon folk. Och... ja, 50 liter minst. Det är en helg, eller en kväll, det kan väl gå en 50 liter. Ja. Beroende på man kör, om man har en sån chaufför som sitter inne i bilen så går den 50 liter på en kväll. Och kör vattnar och allt. Okej. Får ni någon gång klagomål på att ni åker runt där och får polisen eller titta på stjärnan? Nej, men vi känner dem så väl så det är ingen fara. De säger bara, ja, ta det lite lugnt nu. Ja, du gör det. Sen så går det bra så kör man lite fortare och fortare sen. Då säger de till sig. Då säger till dig hem. Ja. Det är aldrig någon sån där att nu får du åka hem för att du har typ köpt för fort. Mersaraggarna. Ja, de för mycket väsen, tycker jag. Spökar sig lite väl mycket. Och lite jobbigare ibland, men det är väl ingen större fara med dem egentligen. Du måste få dem att lugna ner sig lite grann. Oväsentligt. När är det som stökigast här då?
helger och fredag och lördag. När de far runt och dunkar i tak och skriker. Det är man tittar nu när Jalle. Nu kommer jag få höra en film av Jalle. Ja. Känner du då? Ja, det är de du går umgås med. Ja. Vad brukar ni ha på kvällarna i Kil? Ja, åka in till stan och kolla på killar och sånt där. Vad anser ni om de bilburna ungdomarna i Kil? De kan försvinna härifrån. Ja, det kan de göra. Verkligen. Vad ska ni göra ikväll då? Ingenting. Nej. Bara gå runt. Det är det man gör alltså när man... Ja, i stort sett. Vad tycker ni om de här som åker förbi bilarna då här på kvällarna? Det är inget fel på dem, det är bara roligt att se när de åker förbi. Ja. Så kan man väl hälsa på dem ibland så. Skulle ni själv vilja åka med eller? Ja, i vissa på. Det beror på vilka är det. Om det är snygga killar eller? Om vi känner dem och så. Okej, brukar ni åka med ibland eller? Nej. Jag tror det, ja. Hur personifierar du då en raggare? Skinnjacka, skinnväst och träskor, visst är det, med blåa jeans, svarta jeans kanske han har också. Okej, och han har ja, har han. Ja, traktor har han. Men inga körkort, på grund av att han måste kunna dricka så mycket som möjligt. Okej. Men då har han polare som kör. Men du har aldrig känt några dragningar åt det hållet? Inte riktigt åt det hållet, nej. Brukar han köra då upp och ner i Solgatan eller vart är det? Ja, och 24 varv i rondellen. Volvo! Och Ford Transit i A-traktor tror jag. Okej, är det här i Kil eller är mest i Råkland? De åker mest i Kil. Ibland drar han ordentligt säkert till Fagerås. Det är roligare att vara ute i Kilen med dig i Karlstad. Men känner jag aldrig här. Sen åker vi, ska vi ha roligt så åker vi inte däråt, utan vi åker ett annat håll. Men det är roligt att åka till Sund och ta Arvika och sådär. Vad är skillnaden på Karlstad och Sund? Folk går inte med näsa i vädret lika mycket som vi gör där. Så är det bilistintresse och mycket. Det är inte alls, det är ingen bilism i Karlstad och tar på sig sen när vi är med att man kan stå ute och göra det. Det är motorintresserade. Ja. Och mer öppet då så finns det ju, det finns ju parkeringar och så det samlas ju alltid folk med mycket jävla bilar av alla olika slag. Vad är så skiljer Karlstad från Kil? Ingenting. Nej, inte man ska bara gå ut och supa. Nej. Man är bara lite mer stelare i Karlstad tycker jag om vad det är här. Här kan alla härja med alla, det kan man inte göra i stan. Är det inte rätt klubb typ på jägar så får du inte vara där, jag har varit med om det. Om man skinnmast i en PX så är du inte välkommen. De frågade jag satt till kompisar med, de har satt till mig att du har ingenting där att göra. Om du har skinnmast. Nej men... Givetvis är det väl roligt att ha frunt i en massa svara, jo. Ja. Om det är sitt eget eller om det är andra större. Men det är väl fan bara för att gynna man har sparkat. Det värsta är att man brukar sparka dörren för att försöka komma ut. Sparka in. Nej, men det är ju de som får sitta i knä. Sen om det är åtta sådana, det går väl in. Men jag menar, jag tar inte en kar i knä. Nej, jag menar det. Tjejer kommer in många som helst. Ja, det är kik. Ja, jag ska bo på det kik. Men jag kan ju inte säga vad som händer om 10 år. Men du vill ja. Jag vill bo på det kik. Jag ser att det är mytigt på sätt. Ja, men alla, jag ska inte dra alla över en kar. Men vi som hör ihop, eller vad? Vi som hör ihop, men vi som är och vi är ett och ära. Vill ha svar här. Ja. Om ni ska få familj så vill jag ha... Jag vill bo kvar i Kifle, men även om jag kan inte svara vad jag gör om 10 år. Men vad vill jag göra? Ja, så som jag känner nu skulle jag göra det. Men sen om jag bor i Kil eller om jag bor i Tullit eller Fagerås, det vet jag inte. Men i Kils kommun skulle jag gärna kunna tänka mig att bo på. Ni har aldrig velat flytta till någon större stad? Nej, stan är för fan alltså. Aldrig.
Men du tänker vara kvar här även om du inte får något jobb? Eller är du beredd att flytta? Ja, men det beror ju på det, om man får ett fint jobb i... Får du ett fint jobb i Norge så sticker du där. Ja, klart jag gör det. Ja, det är klart jag gör det. Men jag onekligen, när jag tjänar pengar så drar jag tillbaka till Kiel. Ja, ja, ja. Rager, jag kan inte se mig här. Rager åker inte runt i Madrid. Nej, du åker runt i amerikanerna. Ja. Wow, den nära som har fattat det i alla fall. Vi är motorburen ungdom. Det har jag som slutord. Giss på marker då. Jag börjar på Mercedes. Men vart tog de där 20... Nej, då stäng av lite grann. Stäng av. Hej! Tjejer är kåta, kom hit nu, ska vi sjunga lite på dem. Lena, jag tror jag är 26 år. Hur länge har du bott i Kiel? Jag har bott här sedan 9 år nu, men sen har jag bott här tidigare. I 2,5 år. Vad menar? Vad menar? Det vet jag inte. Kanske. Nej, jag tycker Epa. Epa 4. Kommun. Oj, oj. I Kiel har jag även parthinder.